Det är jättekul att du vill vara med oss. Du har en så spännande bakgrund. Du är läkare och docent. Kan vi inte börja med att du bara berättar lite grann om din bakgrund? Ja, först och främst vill jag tacka att jag får vara med här idag. Det är en ynnest att få delta när ni startar en sån här viktig verksamhet som det här kompetenscentret kommer att bli. Och så får jag be om ursäkt över min coronafrisyr för att jag har inte kunnat gå till frisören på ett halvår nu på grund av alla restriktioner. Min bakgrund är ganska komplicerad. Jag har gjort väldigt mycket olika saker. Jag utbildade mig till kirurg och både thoraxkirurg och allmänkirurg och tog ut min docentur i allmänkirurgi. Sen har jag ägnat stor del av livet ute i olika krig- och konfliktområden som kirurg eller som medical coordinator och arbetat för Röda Korset. Och i de allra flesta fall har det varit för ICRC. Och några år var jag också senior surgeon på huvudkontoret i Genève och ansvarade för den kirurgiska aktiviteten som ICRC hade runt på olika konfliktområden. Efter pensionen nu så har jag ägnat mig åt att för Svenska Röda Korset fungera som någon slags resande i tortyrutredningar. Redan 2005 eller 2007 kanske det var, startade Röda Korset att göra tortyrutredningar. Och det dokument man använde som bas var något som kallas för Istanbulprotokollet och som FN står bakom och det är High Commissioner of Human Rights som står för det. Och det är, kan man säga, en manual för hur man på ett bra sätt kan göra en tortyrutredning. Och om vi bara snabbt drar hur den är uppbyggd så är det dels en utredning av den psykosociala situationen patienterna haft i livet, hans psykologiska situation i dagsläget och den somatiska statuset som patienten har just nu. Och den som begär de här intygen är vanligtvis Migrationsverket eller Migrationsdomstolen som vill ha det i den juridiska processen kring patientens asylbehandling. Hur många utredningar har du gjort vid Röda Korsets olika behandlingscenter för krigs- och tortyrskadade? Ja, Röda Korset totalt har nog gjort över 150 IP-utredningar. Själv har jag gjort 141 totalt sedan det hela började. Och vad innebär då en somatisk utredning? Kan du berätta lite mer? Ja, för det första så är det viktigt att komma ihåg att den här utredningen bygger ju på de här 3 delarna jag talade om. Och det viktiga är att patienten först innan jag kommer in i bilden får träffa psykologen som ägnar flera timmar för att gå igenom hans situation och de där 2 delarna vi pratade om. Och som skapar tilliten och tryggheten hos patienten innan jag kommer in för att göra en somatisk undersökning. För man ska komma ihåg att det är en ganska knepig situation för dem om jag begär att de ska klä av sig, för att den vanliga tortyrsituationen är ju att man är helt naken eller bara har något lite på sig. Och det är väldigt lätt att det skapar sådana kraftiga reaktioner hos patienten om man inte är väl förberedd. Så det är viktigt att det har skett innan jag kommer in och gör den somatiska undersökningen. Och det som jag gör, det är dels att gå igenom de olika tortyrmetoder patienten har varit utsatt för och diskutera det med patienten innan vi gör själva kroppsundersökningen. Och de vanligaste tortyrmetoderna är
för det första slag och sparkar, det är 97% av alla som jag har frågat har utsatts för det. Men sen är det väldigt vanligt också med bränning av olika föremål och över hälften av dem är brända då av cigaretter och det ger väldigt typiska märken. Och sen så är det falaka som ligger också väldigt många som får över 40%. Och det är slag under fötterna som gör att man inte kan gå på flera dagar efter och fötterna svullnar upp och blir svarta och det är väldigt obehagligt. Lång tid brukar det vara från det att patienten har varit utsatt för skadan tills du möter den? Du har ju berättat att du har tidigare erfarenheter där du har mött patienter i akuta lägen i andra länder. Men hur ser det ut med patienterna du har mött vid Röda Korsets behandlingscenter? Ja, det är en helt annan sak än i det akuta skedet. Många böcker och så som handlar om tortyr beskriver väldigt mycket av den akuta situationen, men vi ser patienten i en kronisk situation efter lång tid och i snitt så har det gått 4,5 år ifrån skadetillfället tills dess vi ser patienten vid den här undersökningen. Så att det är helt annat utseende på skadorna. Och man får utgå också ifrån vilka symptom patienten har som inte syns i form av neurologiska problem och sånt som indirekt kan styrka den tortyr som patienten säger sig ha blivit utsatt för. Och det finns ju väldigt många olika tortyrmetoder. Själv så har jag noterat när jag gjort statistiken på de här patienterna som jag har gjort 19 olika sorters fysisk tortyr. Sen tillkommer det massor med olika psykiska tortyrmetoder och de har jag inte med i min statistik. Det där jag berättade om falaka är ju vanligt och det problemet som uppstår är att i det långa loppet så försvinner alla symptom på fötterna för det mesta och man ser ingenting och det har torterarna förstått och använder sig därför gärna av det. Det är 40% av mina patienter som har varit utsatta för falaka. En annan sak som statistiken blev överraskad av var att att männen har varit så utsatta för sexuella trauman. I början när vi gjorde de här utredningarna så utgick vi förstås ifrån att alla kvinnor var våldtagna. Men av dem jag har sett så är det bara hälften som har blivit våldtagna. De andra har utsatts av annan tortyr. Men jag fick reda på, eller ser också i min statistik, att det är nästan 30% av alla män som har blivit utsatta för sexuell antingen en ren sexuell penetration eller penetration med främmande föremål. Så att det blev en överraskning. För att i början var vi väldigt rädda att fråga patienterna för att inte retraumatisera dem. Fråga om olika saker. Och det var inte förrän vi började aktivt fråga om de till exempel har varit utsatta för något sexuellt våld som det började komma fram. Och det ser man ju nu i statistiken att det är ju faktiskt väldigt stor procent. Du har ju berättat här dels det här värdet att patienten är förberedd innan du gör undersökningen. Med tanke på de svåra erfarenheter ni ska gå igenom. Och sen att du hittar olika spår av tortyren. Kan du berätta lite mer om de här kroniska besvären som det har gett? Ja, det allra vanligaste när de berättar om vilka bekymmer de har så är det smärtor ifrån skulderpartiet och nacke och i det här området.
Och det beror på att väldigt många har varit utsatta för traumat i form av till exempel hängning och hängningar av olika slag som gör att armarna sträcks, nervbanorna sträcks, alla ledkapslar och sånt blir utsträckta och det ger kroniska smärtor som de verkligen lider av. Och det är nästan 40% av alla patienter som jag har undersökt klagar på just smärtor från skuldra och axel. Och sen en hög frekvens också på ryggsmärtor. Var tredje patient har smärtor ifrån ryggen. Och tandbesvär är också väldigt vanligt. Och det finns alla tänkbara olika symptom som de får i det kroniska. Men vi ska komma ihåg när vi bara pratar här om fysiska skador att det är de psykiska skadorna som är de absolut mest besvärande för patienten. Mm. När du har gjort de här utredningarna så har du fått många erfarenheter med möten med olika patienter. Och vad tror du att de här utredningarna har betytt för patienterna? Ja, i första hand så hoppas jag att utredningen leder till att patienten får en rättvis behandling i sin asylprocess. Så att det som verkligen har hänt honom kommer fram och att vi också dokumenterar och ser att det finns en överensstämmelse mellan den bild som patienten berättar och de fysiska fynden och de psykiska fynden som vi hittar. Och det att vi ser så noga på patienterna, talar så länge med dem och undersöker dem noggrant gör att patienten upplever att vi verkligen bryr oss. Och det gör en stor del av den positiva upplevelsen som patienten oftast har efter de här undersökningarna. Det är många som tackar när de går ut för att jag har sett på patienten att jag har undersökt honom. Och det är otroligt tacksamt att se detta. Det beror på att vi i hela ledet av undersökningen arbetar hela tiden med tilliten och med respekten för patienten. Sen är det ju också så att patienter kan använda det här inte bara i domstolen här i Sverige utan om han sen blir utvisad så kan han använda det här dokumentet i en lokal process i sitt hemland till exempel mot förövare. Och sen finns det också de som vill ha det här intyget bara för att ha det hemma hos sig när en liksom befästa att det här har de råkat ut för. Och jag vet ju att vi på Röda Korset ofta pratar om överlevare. Och kanske kan det vara så att det här intyget då och samtalen och att man får berätta hela sin historia och får det bekräftat att ni ser och hör. Att det också blir, som du sa, en typ av bevisning för en själv, för patienten. Jag har varit med om det här och ni trodde på mig när jag berättade. Ja, men så är det. Så är det. Nu börjar vi närma oss slutet på det här samtalet och då tänker jag lite grann, vi ska ju starta nu ett kunskaps- och kompetenscenter. Vad är dina tankar och förslag till vidareutveckling av ny kunskap och förmedling av kunskap och kompetens som faktiskt redan finns inom de här sakfrågorna med krigs- och tortyrskaderehabilitering? Ja, det är otroligt viktigt och det här är en fantastisk chans att använda den kompetens eller de erfarenheter som vi har i Röda Korset av den här patienttypen att nå ut med utbildning och med kompetensutveckling på olika platser, inte bara inom sjukvården utan också inom juridiken, till exempel i domstolar och så vidare. Och dessutom så tror jag att en sånt här kompetenscenter
patienter också kan vara ett incitament för medarbetarna på de olika centren att intressera sig för forskning och att kunna använda de patienter eller de erfarenheter som man har i ett forskningsarbete. Och då blir ju kopplingen till högskolan så otroligt viktig och en hjälp och en stimulans för att sätta igång med någonting sånt. Och det hoppas jag att högskolan kan i sin tur påverka de olika medarbetarna på de olika centren när det gäller det här. Ja, det kommer bli spännande den här samverkan, att korsbefrukta varandra och även samverka externt utanför Röda Korset. För det finns ju mycket kunskap, men det handlar ju också om att omsätta det i praktiken, i mötet med patienten. Ja, kunskapen om torterade och de symptom de patienterna har var väldigt låg för 15 år sedan. Och jag har under de här åren nu i samband med de här undersökningarna successivt sett att man mer och mer medveten om, inom primärvården till exempel, om de här patienterna och kanske oftare nu förstår att deras besvär är orsakade av en tortyr. Så att det har gått framåt, men det finns fortfarande stora luckor. Till exempel de här nomadpatienterna som vi brukar säga, som går från doktor till doktor, från sjukhus till sjukhus, från akut till akut och har ungefär samma problem, men aldrig någon som riktigt sätter ner foten och går igenom vad är det som egentligen ligger bakom allt det här. Bara det att få fram att patienten har varit torterad kan ta väldigt lång tid och vara svårt. Att det kräver väldigt mycket. Jag tror att om man verkligen, när man har patienter framför sig och man misstänker att det här kan vara någonting, skapa tillit, skapa respekt för det du gör och det du vill göra och visa empati helt enkelt. Det öppnar många dörrar. Och en annan sak det är att våga fråga. Jag berättade ju förut om det här med sexuella brott mot män, att vi inte vågade fråga från början. Våga fråga när du funderar om du tror att det är någonting som kan ligga bakom, att det kan vara en tortyr bakom. Så tror jag att du kommer att komma långt. Och till er studenter önskar jag verkligen att ni ska få chansen att till exempel som jag får åka ut för Röda Korset, att möta folk i den situationen för att sen förstå hur det är när de kommer hit och kunna ge dem en bra behandling.